Vad hade du för värde när du gick hemifrån då? Men det var bra! Du kan ju liksom inte dölja det här hur länge som helst, så det är lika bra att du berättar. Men gud, vad är det för att spruta, Jessica? Jag är så orolig sen de ringde den här gången från skolan.